Lektion 1. Motiverande kopplingar. Har du funderat på hur vi kan växa vårt nätverk för långsiktig framgång? Ja, jag tror att det är viktigt att få kontakt med människor som inspirerar oss och delar våra mål. Exakt. Att bygga relationer kan öppna dörrar som vi aldrig visste fanns. Och det handlar inte bara om vem du känner, utan hur du vårdar dessa kontakter. Rätt. Vad motiverar dig mest när du överväger dessa möjligheter? Jag drivs av potentialen att lära av andra och dela erfarenheter. Det är ett bra perspektiv. Jag finner motivation i att se andra lyckas också. Samarbete kan leda till fantastiska resultat, tror du inte? Absolut. När vi stöttar varandra kan vi uppnå så mycket mer. Lektion 2. Avlägsna meningsskiljaktigheter. Har du hört talas om den nya forskningen om möjligheten till liv på andra planeter? Ja, men jag läste att många forskare är oense om de förutsättningar som behövs för att livet ska existera. Exakt. Vissa tror att de extrema miljöerna i rymden faktiskt skulle kunna stödja någon form av liv. Det är fascinerande. Men hur är det med skeptikerna som tycker att de villkoren är för hårda? De hävdar att utan vatten och stabila temperaturer är det nästan omöjligt. Sant. Men är det inte spännande att tänka på vad vi kan upptäcka? Absolut. Föreställ dig att hitta en ny art som trotsar alla våra förväntningar. Det skulle förändra allt vi vet om biologi. Vad tror du driver deras skepsis? Jag tror att det främst är rädsla för det okända, i kombination med brist på konkreta bevis. Lektion 3. Från kedjor till frihet. Har du någonsin tänkt på historien om ett samhälle som övergick från slaveri till frihet? Ja, det är en kraftfull berättelse om motståndskraft och styrka. Resan mot befrielse var fylld av kamp och uppoffringar. Absolut. Det är inspirerande att se hur människor kämpade för sina rättigheter mot alla odds. Och kraften som kom från enighet i deras kamp är otrolig. Det visar hur viktigt det är att stå tillsammans för en gemensam sak. Exakt. Dessa berättelser påminner oss om värdet av frihet och rättvisa. Det är fascinerande att tänka på hur ett sådant samhälle kan utvecklas till ett som värnar om frihet. Ja, och det är en påminnelse om att vi alltid måste sträva efter att skydda våra friheter. Lektion 4. Delade intressen. Så, vilka är dina andra intressen förutom att studera? Jag tycker om att läsa och gå långa vandringar i naturen. Vandring låter uppfriskande. Det är något med att vara utomhus som rensar sinnet. Exakt. Och läsning gör att jag kan utforska nya världar och idéer. Vilka genrer gillar du mest? Jag älskar fantasy och historisk fiktion. De sätter verkligen igång min fantasi. Det är bra val. Jag föredrar thrillers. De håller mig på kanten av min stol. Det är intressant. Vi borde byta bokrekommendationer någon gång. Definitivt. Det är alltid kul att dela det vi älskar med andra.
Lektion 5. Konsten att tåla mod. Bra val av färger för din målning. Stötte du på några utmaningar under målningsprocessen? Tack. Ja, jag kämpade med att få skuggningen helt rätt till en början. Det kan vara knepigt. Hur kom du över det hindret? Jag tog ett steg tillbaka och studerade ljuskällorna i mina referensbilder. Det är smart. Ibland hjälper ett nytt perspektiv till klarhet. Absolut. Jag experimenterade även med olika penslar för att hitta rätt konsistens. Det låter som att du verkligen fördjupade dig i processen. Det gjorde jag. Varje utmaning gjorde den sista biten ännu mer givande. Det är underbart att se hur mycket ansträngning du lägger på din konst. Lektion 6. Färginställningar. Jag är nyfiken. Vilka färger tycker du bäst om att använda för dina projekt? Jag är öppen för olika färger, men jag föredrar pasteller eller neutrala för en lugnande effekt. Pastellfärger kan vara så lugnande. De skapar en härlig atmosfär i konstverk. Exakt. Jag tycker att de tillåter betraktaren att fokusera på motivet utan distraktion. Det är vettigt. Använder du någonsin djärva färger? Ibland, men det är oftast för att lyfta fram specifika detaljer i mina verk. Att balansera dessa färger måste vara en intressant utmaning. Det är det. Rätt mix kan verkligen lyfta hela konstverket. Jag beundrar hur omtänksam du är om dina färgval. Lektion 7. Lagarbete i aktion. Hur har lagarbete hjälpt dig med dina senaste projekt? Det har hjälpt absolut. Det har gjort det lättare att delegera uppgifter och spåra framsteg. Det är ett bra tillvägagångssätt. Delegering kan verkligen lätta på arbetsbördan. Ja, och det låter alla bidra med sina styrkor till projektet. Jag håller med. Har du märkt några förbättringar i produktiviteten? Definitivt. Vi kan hålla Deadlines mer effektivt än tidigare. Det är imponerande. Samarbetet tar verkligen fram det bästa i team. Exakt. När alla ställer upp kan resultaten bli fantastiska. Jag är spänd på att se hur detta lagarbete utvecklas i framtiden. Lektion 8. Sommarläsäventyr. Sommaren är min favorittid att komma ikapp med läsning. Hur är det med dig? Samma här. Jag älskar att dyka in i berättelser om äventyr och romantik. Dessa genrer är perfekta för sommaren. Har du en favoritroman? Jag njöt verkligen av en färsk kärlekshistoria. Det var lätt och upplyftande. Det låter härligt. Jag föredrar äventyrsromaner som tar mig till nya världar. De kan vara så engagerande. Vilken är din favoritäventyrsbok? Jag måste säga Skattön. Det är en klassiker fylld med spänning. Bra val. Jag älskar hur böcker kan föra oss till olika platser. Absolut.
En bra bok kan göra sommaren ännu roligare. Lektion 9. Festliga detaljer. Jag älskar hur ballonger sätter en festlig touch till fester. Vad tycker du? Det gör de verkligen. På vissa fester finns en tårta och ibland är det bara snacks och drinkar. Exakt. Ballonger skapar en livlig atmosfär som för människor samman. Och de ser bra ut på bilder också. Vilket är ditt favoritfestelement? Jag skulle säga tårtan. Det är alltid en mittpunkt för firandet. Jag håller med. En läcker tårta kan göra vilken fest som helst minnesvärd. Hur är det med snacks? Föredrar du salta eller söta? Jag tycker om båda, men jag lutar åt salta godsaker som chips och dipp. De är alltid publikglada. Det låter som att du har bra smak i festplanering. Lektion 10. Viktiga äventyr. Jag är exalterad över vår vandringsresa i helgen. Har du packat allt? Ja, jag såg till att packa med mig lätta kläder och en rejäl ryggsäck inför resan. Det är smart. Det är viktigt att hålla sig bekväm under vandring. Minns du första hjälpen-lådan? Naturligtvis. Säkerhet är en prioritet, särskilt när vi utforskar nya stigar. Stor. Och jag tog med en detaljerad karta för att hjälpa oss att navigera genom området. Perfekt. Att ha en bra karta är viktigt för att undvika att gå vilse. Exakt. Jag kan inte vänta med att se de vackra vyerna från toppen. Jag också. Det kommer att bli ett äventyr fyllt av fantastiska sevärdheter. Låt oss se till att vi håller ihop och njuter av varje ögonblick. Lektion 11. Hårklippningsförväntningar. Nu ska vi ta en titt på ditt hår. Är det okej för dig? Ja, jag skulle vilja ha min frisyr kortare på sidorna, men behålla toppen lite längre. Jag förstår. Den stilen kommer definitivt att ge dig en fräsch look. Tack. Jag tycker att det är dags för en förändring, något nytt och spännande. Förändring kan vara riktigt uppfriskande. Har du funderat på hur du vill styla den? Jag funderar på en mer avslappnad look som är lätt att underhålla. Det låter perfekt för vardagsbruk. Jag är säker på att det kommer att se bra ut. Jag hoppas det. Jag känner mig alltid mer självsäker efter en bra frisyr. Jag håller helt med. En snygg frisyr kan verkligen höja ditt humör. Lektion 12. Lära sig dansa. Har du tagit några danslektioner? Ja, jag tog lektioner de första veckorna och det var så roligt. Det är häftigt. Vilken stil har du lärt dig? Jag fokuserade på salsa och jag älskade energin och rytmen i det. Salsa är en så livlig dans. Hade du det svårt i början? Lite, men instruktören var bra på att bryta ner stegen. Det är till hjälp. Jag har alltid velat testa men aldrig haft chansen.
Du borde definitivt ge det ett försök. Det är ett fantastiskt sätt att träffa nya människor. Jag kanske bara följer med dig på en lektion nästa gång. Lektion 13. Kundsupport. Så, vad tycker du om det nya kundtjänstsystemet? Jag tycker att det är bra att de kan hantera enkla frågor effektivt. Ja, men vad händer om kunder behöver mänsklig hjälp för mer komplexa frågor? Det är en giltig oro. Vi måste se till att det alltid finns ett sätt att nå en person. Exakt. Ibland föredrar kunder att prata med en människa för trygghet. Jag håller med. Att bygga en personlig kontakt kan göra stor skillnad i kundnöjdhet. Allt handlar om att balansera teknik med en mänsklig touch, eller hur? Absolut. Vi bör förespråka ett stödsystem som erbjuder båda alternativen. Bra kundservice är viktigt för alla företag. Lektion 14. Synpunkter på krig. Har du någonsin tittat på de där gamla uniformerna från soldaterna? Ja, det har jag. De representerar en betydande del av vår historia, men jag tror inte att krig är en bra sak. Jag förstår helt ditt perspektiv. Krig ger så mycket lidande. Exakt. Det är svårt att föreställa sig hur många liv som påverkas av konflikter. Och dessa uniformer symboliserar både tapperhet och krigets hårda realiteter. Ja, och det är viktigt att komma ihåg lärdomarna från den tiden. Vi bör sträva efter fred och hitta sätt att lösa konflikter utan våld. Absolut. Att främja dialog är mycket effektivare än att slåss. Jag hoppas att framtida generationer kan lära av vår historia och välja fred. Lektion 15. Hitta lugnet. Har du någonsin testat meditation? Jag tycker att det är värt ett försök. Jag har. Det kan ge klarhet i dina tankar och främja en känsla av lugn. Exakt. Bara några minuters fokuserad andning kan göra stor skillnad. Jag håller med. Det hjälper verkligen att centrera dig själv, särskilt under stressiga tider. Har du en specifik rutin du följer när du mediterar? Ja, jag brukar hitta en lugn plats och ställa in en timer på 10 minuter. Det låter trevligt. Jag kanske börjar göra det också. Du borde. Det är ett bra sätt att ladda och rensa ditt sinne. Jag ser fram emot att testa det och se hur det hjälper mig. Lektion 16. Designinspirationer. Jag älskar dessa unika och eleganta design. De sticker verkligen ut. Det gör det. Den här samlingen låter lovande. Kan du dela med dig av dina tankar om det? Säker. Jag tycker att färgpaletten är fräsch och modern, perfekt för alla utrymmen. Jag håller med. Det är otroligt hur design kan påverka atmosfären i ett rum. Exakt. Rätt design kan väcka känslor och skapa en välkomnande miljö. Har du funderat på att införliva någon av dessa stilar i ditt hem? Definitivt.
Jag funderar på några stycken för att lysa upp mitt vardagsrum. Det låter som en bra idé. Jag vill gärna se hur det blir. Jag håller dig uppdaterad. Jag är glad att få in lite kreativitet i mitt utrymme. Lektion 17. Städningsstrategier. När det kommer till sanering, vad är din strategi? Jag brukar kolla mitt förråd eller fråga vänner om de har något de vill bli av med. Det är smart. Det är ett bra sätt att återvinna föremål och hjälpa andra samtidigt. Exakt. Dessutom håller det mitt utrymme öppet och organiserat. Har du hittat några överraskande skatter när du stökat? Definitivt. Jag hittade en gång ett gammalt fotoalbum som väckte fantastiska minnen. Det är underbart. Det är trevligt att återupptäcka saker som har sentimentalt värde. Ja. Det gör processen ännu mer givande. Jag kanske måste prova det tillvägagångssättet själv. Lektion 18. Söker investeringsvägledning. Jag är verkligen intresserad av att börja investera. Jag ska göra mitt bästa. Det är fantastiskt att höra. Kan du ge mig investeringsråd också? Säker. Jag tror att det är viktigt att börja med forskning och förstå grunderna. Absolut. Kunskap är nyckeln när det gäller att göra smarta investeringar. Har du tittat på några specifika områden än? Jag överväger aktier och fonder. De verkar vara bra alternativ. Det är solida val. Att diversifiera din portfölj kan bidra till att minska riskerna. Det är vettigt. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke när jag lär mig mer. Om du vill kan vi dela resurser och studera tillsammans. Lektion 19. Stjärnskådningsverktyg. Har du någonsin tittat upp på stjärnorna och undrat vad du såg? Ja. Det finns många appar som hjälper till att identifiera stjärnor, planeter och konstellationer. Det är fantastiskt. Jag har hört om några som är riktigt användarvänliga. Exakt. De gör stjärnskådning så mycket mer tillgängligt och roligt. Har du någon favoritapp som du rekommenderar? Jag älskar att använda Skiviv. Det är lätt att navigera och ger detaljerad information. Det måste jag kolla upp. Det låter som en perfekt följeslagare för stjärnskådning. Definitivt. Det förbättrar upplevelsen och gör den mer lärorik. Jag är sugen på att testa det nästa gång jag ska titta på stjärna. Lektion 20. Hobbyer och intressen. Hur har du haft det? Något nytt i ditt liv? Ganska bra. Så, har du några hobbyer du gillar? Ja, jag tycker om att måla och läsa böcker på min fritid. Det låter underbart. Vad gillar du att måla? Jag brukar måla landskap. Det är något lugnande med naturen. Jag kan se det. Naturen har så många vackra färger och texturer. Definitivt. Och hur är det med dig? Vad tycker du om att göra?
Jag älskar att läsa romaner, speciellt mysterier och thrillers. De är spännande. De håller dig alltid på kanten av din stol. Lektion 21. Mötesförberedelser. Jag har precis fått mötesinbjudan för nästa vecka. Excellent. Jag ska se till att ha presentationen klar då. Stor. Tror du att vi behöver förbereda något annat för det? Jag anser att vi bör samla in alla nödvändiga uppgifter i förväg. Bra poäng. Att ha all information kommer att få oss att se mer professionella ut. Exakt. Och det kommer att hjälpa oss att svara på alla frågor som kan dyka upp. Ska vi också skicka en påminnelse till alla inblandade? Ja, det skulle vara till hjälp för att säkerställa att alla är på samma sida. Jag skriver det mejlet senare idag. Lektion 22. Ta itu med bekymmer. Jag märkte att gardinerna är fläckiga. Har du sett dem? Ja, jag ber om ursäkt för besväret. Vi kan titta på att rengöra dem. Det skulle vara jättebra. De behöver definitivt lite uppmärksamhet. Ska vi testa att tvätta dem själva eller anlita ett proffs? Jag tror att en professionell kan göra ett bättre jobb med envisa fläckar. Håller med. Jag hittar en välrenommerad städtjänst som hjälper oss. Låter bra. Det är viktigt att hålla vårt utrymme snyggt. Ja, en ren miljö gör stor skillnad i hur vi mår. Jag hjälper dig att undersöka några alternativ online. Lektion 23. Hitta de bästa erbjudandena. Så, vad tycker du om att handla nya möbler idag? Ja, vi kan bläddra igenom olika alternativ och hitta det bästa erbjudandet. Absolut. Det är alltid spännande att se vad som finns. Har du en specifik stil i åtanke för möblerna? Jag föredrar något modernt med rena linjer. Det låter trevligt. Jag lutar åt mysiga och inbjudande designs. En blandning av båda skulle kunna fungera bra i det utrymme vi har. Exakt. Låt oss ha ett öppet sinne när vi ser oss omkring. Jag är spänd på att se vad vi kan hitta tillsammans. Lektion 24. Frukostinställningar. Vad tycker du om våra frukostalternativ för idag? Jag är på humör för något lätt. Nej, vilken mellanstekt duger. Låter bra. Hur är det med spannmål? Har du någon preferens? Alla hälsosamma alternativ kommer att vara bra, så länge det inte är för sockerhaltigt. Jag håller med. Det är skönt att börja dagen med något nyttigt. Exakt. En god frukost sätter tonen för den kommande dagen. Ska vi förbereda lite färsk frukt till det? Definitivt. Frukter ger en fin touch och är fulla av vitaminer. Jag hackar lite medan du brygger kaffet. Lektion 25. Hälsosamma matvanor.
Den senaste tiden har jag fokuserat på att äta hälsosammare och träna regelbundet. Det är jättebra. Att införliva mer frukt och grönsaker i min kost har verkligen hjälpt mig också. Ja, jag har märkt att när jag äter mer grönt känner jag mig mer energisk. Exakt. Det är otroligt hur stor skillnad det kan göra i ditt allmänna humör. Jag älskar att lägga till spenat och grönkål till mina smoothies för en näringsbost. Det är utmärkta val. Jag brukar göra sallader packade med olika grönsaker. Låter läckert. Har du något favoritrecept på sallad? Det gör jag. Jag gillar att blanda i nötter, frön och en lätt vinägret för smak. Det låter uppfriskande. Det måste jag prova nästa gång. Lektion 26. Resepreferenser. Jag har funderat på att testa Airbnb för min nästa resa. Jag är öppen för både hotell och Airbnb. Det finns så många alternativ. Exakt. Finns det några stadsdelar du rekommenderar för en förstagångsbesökare? Ja, jag tror att det skulle vara fantastiskt för den lokala kulturen att bo i det historiska distriktet. Det låter perfekt. Hur är det med områden med bra restauranger? Centrumområdet har fantastiska matställen och ett pulserande nattliv. Stor. Jag skulle älska att uppleva det lokala köket. Du kommer inte ångra det. Att utforska nya stadsdelar är en del av äventyret. Jag kan inte vänta med att börja planera. Låt oss titta på några alternativ tillsammans. Lektion 27. Att välja rätt växel. Jag funderar på att börja springa igen. Vad föreslår du? I så fall föreslår jag att prova några löparskor. De brukar ge bra stöd. Det är vettigt. Bekväma skor är avgörande för en bra löpupplevelse. Exakt. Du vill ha något som känns bra på fötterna under långa löpturer. Har du något favoritmärke du rekommenderar? Jag har alltid haft tur med märken som fokuserar på dämpning och stabilitet. Det ska jag ha i åtanke. Jag vill vara säker på att jag trivs med mina löpningar. Det borde du definitivt. Allt handlar om att hitta det som fungerar för dig. Låt oss kolla in några alternativ tillsammans medan vi är här. Lektion 28. Klimatinställningar. Har du någonsin tänkt på att bo på en plats som har haft ett kallt klimat året runt? Ärligt talat, jag är inte bekväm när det är för kallt. Jag föredrar milt väder. Jag förstår det. Kallt väder kan vara ganska utmanande, särskilt på vintern. Ja, att lägga upp lager kan vara besvärligt och det begränsar utomhusaktiviteter. Exakt. Jag älskar att kunna njuta av naturen utan att frysa. Det är därför jag tycker om att bo på en plats med 4 årstider, men inte extrema temperaturer. Samma här. Ett balanserat klimat är perfekt för mig. Det gör en enorm skillnad i livsstil och humör, eller hur? Absolut. Låt oss fortsätta drömma om varmare platser tillsammans.
Lektion 29. Ekonomiska bidrag. Visste du att vissa industrier bidrar med över $600 miljoner i värde till landets ekonomi? Det är imponerande. De står också för över 23 000 jobb, eller hur? Ja. Det är otroligt hur stor inverkan en sektor kan ha på sysselsättningen. Definitivt. Det visar vikten av att stödja lokala företag. Jag håller med. När vi investerar i vårt samhälle tjänar vi alla på det. Dessutom skapar det en levande ekonomi som kan frodas och växa. Exakt. Det är viktigt att erkänna bidragen från olika sektorer. Detta gör att jag uppskattar den lokala ekonomin ännu mer. Låt oss fortsätta att stödja våra lokala företag när vi kan. Lektion 30. Wildlife Adventure. Jag ser verkligen fram emot vår vandring i helgen. Vi kanske till och med får se något vilda djur. Det skulle vara häftigt. Vilka förnödenheter ska vi packa för vandringen? Definitivt mycket vatten och lite snacks för att hålla energin uppe. Bra idé. Vi bör också ta med en första hjälpenlåda, för säkerhets skull. Absolut. Säkerheten först, eller hur? Vad sägs om extra lager för vädret? Ja, det kan bli kyligt i bergen, så jag ska se till att packa en jacka. Bra tänkande. Och glöm inte en kamera för att fånga det vackra landskapet. Naturligtvis. Jag vill dokumentera vårt äventyr och alla djur vi ser. Det här kommer att bli en så minnesvärd resa.